Hej och välkomna till det här webbinariet som handlar om säkra personförflyttningar. Jag heter Sten Hage. Jag ska moderera dagens diskussioner och föredragningar. Säkra personförflyttningar, det här är det andra webbinariet med samma titel. Allt ingår i en kampanj som heter Friska arbetsplatser belastar rätt. Kampanj och webbinarier arrangeras av ett nätverk som består dels av myndigheter och dels av arbetsmarknadens parter. Här i Sverige alltså. En av de parterna är Myndigheten för arbetsmiljökunskap som också är samordnare i det här nätverket. Och vi ska nu få höra några inledande ord från generaldirektören för Myndigheten för arbetsmiljökunskap, Nader Ahmadi. Välkommen Nader! Tack Sten. Förutom att vara ett nationellt kunskapscentrum för arbetsmiljöfrågor är Myndigheten för arbetsmiljökunskap även nationell samordnare eller i EU-terminologi focal point för arbetsmiljörelaterade frågor kopplade till den europeiska arbetsmiljöbyrån i Bilbao. Och det är i denna egenskap som vi i samarbete med andra aktörer, bland andra Arbetsmiljöverket och arbetsmarknadens parter, håller i och genomför en rad olika aktiviteter under den aktuella kampanjen Friska arbetsplatser belastar rätt. Men vi har gjort och gör mycket till för att bidra till att motverka belastningsrelaterade ohälsa inom arbetslivet, förklara dess orsaker och ge forskningsbaserat åtgärdsförslag. Vi har bland andra gett ut riktlinjer om synergonomi, längdryggbesvär, exponeringsmätningar av hörselskadligt buller och nu nyligen riktlinjen för säkra personförflyttningar. Och det är den sista riktlinjen som ni kommer att få höra en hel del om under dagen idag. Ni ska också få höra om statistik, analyser och insatser som Arbetsmiljöverket har genomfört under den aktuella kampanjen. Dessutom finns det en kompetent panel av experter här idag som kommer att kommentera och analysera belastningsrelaterade frågor inom arbetslivet. Jag vill passa på att tipsa om vårt nyhetsbrev som ni kan prenumerera på genom att besöka vår webbsida. På webbsidan www.minak.se kommer ni att hitta mycket mer nyttig information om aktuell forskning om arbetsmiljöfrågor. Tack för mig. Tack Nader. Vi ska gå vidare och fortsätta. Vi ska få höra ytterligare en föredragning av Erna Selmin som är generaldirektör för Arbetsmiljöverket. Också en viktig myndighet i de här frågorna. Välkommen Erna! Jag föreslår att du direkt håller ditt föredrag och sen så står jag bredvid och lyssnar. Tack så mycket och god morgon till alla er som nu följer det här viktiga webbinariet. Ja, kan vi börja i den änden att vi har en kropp och den ska hålla ett helt arbetsliv. Och vi förväntas ju ha ett långt arbetsliv, det ska vara hälsosamt och det ska vara säkert. Och nu har vi funderat och tittat lite närmare på detta med personförflyttningar. Vilket är naturligtvis någonting som sker inom vård och omsorg bland annat. Och vi vill ju också då betona nu hur viktigt det är att personalen får ett hälsosamt sätt att arbeta. Med tunga lyft och med personförflyttningar. Det är viktigt för personalen. De ska hålla just ett långt arbetsliv. Och det som är bra för personalen gör ju att man också kan vara kvar på jobbet. Dag efter dag utföra sitt väldigt, väldigt viktiga arbete. Slippa sjukskrivningar, slippa rehabilitering och få bidra i det otroligt viktiga arbete som man har. Och dessutom mår personalen bra och har ett säkert sätt att arbeta. Ja, då är det också bra för patienter och brukare. Och
Vad är det då vi har sett? Jo, vi har sett att man behöver skaffa sig kunskaper om det här med belastning och vad det betyder för att utsätta våra kroppar. Och det här webbinariet är ju till för att sprida kunskaper, och ni kommer under förmiddagen att få höra resultatet av det som vi har tittat på. Och det här med goda rutiner och att jobba förebyggande. Och det här med belastningsfrågor, det, jag brukar säga att det är lite luriga frågor. När du och jag lyfter någonting och får ett ryggskott eller vi sträcker oss, då får vi ganska snabbt ett kvitto på att någonting faktiskt inte var bra. Men att dag ut och dag in utsätta sin kropp för tunga lyft och belastningar, felaktiga arbetsställningar och så vidare, tids nog så säger kroppen ifrån. Och har man då otur så kanske det också är skador som inte går att rehabilitera utan blir kroniska. Så det här med att undersöka vilka risker man har i sitt arbete är oerhört viktigt, och det är ju ett arbete som måste vara systematiskt och göras tillsammans arbetsgivare, arbetstagare och skyddsorganisationen. Och temat för den här kampanjen är ju att friska myndigheter belastar rätt. Vi kan också vända på det och säga att belastar man så rätt som möjligt, då får man också behålla hälsan på jobbet. Tack, Anna. Tänker du säga något mer eller nej? Du är färdig. Ja. Ja, tack. Nu går vi vidare. Och vi får höra nu Åsa Schmidt som ska berätta för oss vidare om hur det går till när det gäller arbetsmiljöfrågor och sådana saker. Välkommen fram, nu säger jag fel här, Annika Schmidt, jag kallar det helt fel. Förlåt, Annika Schmidt, jag föreslår att du presenterar dig själv, din arbetsplats, vad du har gjort, och sen håller därefter direkt ditt föredrag. Så välkommen. Tack, Sten. Ja, jag heter som sagt Annika Schmidt och jag jobbar på Arbetsmiljöverket. Jag är projektledare för ett hälsosamt arbetsliv där den här aktiviteten som vi ska prata om idag ingår. Det är en tillsynsinsats som jag ska berätta om. Det är under veckorna 39 och 40 så har vi genomfört många inspektioner på temat att förebygga belastningsbesvär. Och det är den tredje och sista året i den här treåriga EU-kampanjen som vi hörde nämnas tidigare. Och vi kan påminna oss lite grann om vad de första åren handlade om. 2020 så handlade det om att lyfta ting, manuell hantering. Och förra året, 2021, då handlade det om stillasittande arbete och de arbetsmiljöproblem som det kan innebära, att om man har för lite rörelse och variation i arbetet. I år handlar det som sagt om säkra personförflyttningar, och det är om det vi ska prata idag. En kampanj som vi kallar det här, det innebär att det är en begränsad tidsperiod och en begränsad inriktning på de inspektioner vi gör. Och det är inte hela belastningsergonomiska området som vi har fokus på, utan det handlar just bara om arbete med personförflyttning. Och det är inga andra brister eller krav, även om vi har funnit sådana som kommer med i den här redovisningen. Det är som sagt tre olika områden. Det har varit ibland ett brett tema och ibland ett smalare tema. Och just nu så är det lite smalare eftersom det är bara just det här arbetet med personförflyttning. Men det är väldigt många arbetstagare som jobbar med det dagligen. Arbete med personförflyttningar, det kan ju vara mer eller mindre förutsägbart och innebära vissa utmaningar. Till exempel så kan arbetstagare ha ont. Det kan vara skillnad i dagsform. Och det finns som sagt inga handtag som det kan finnas om man ska lyfta en annan typ av börda. Urvalet av arbetsställen, det är där vi har tänkt att här kan det förekomma arbete med personförflyttning. Och det är också så att vi inte har med andra arbetsplatser där det pågår annan planerad tillsyn. Och det har varit anledning till att nu har vi haft fokus på privata arbetsgivare. Och det är bara av det vi kan dra slutsatser. Just nu är det EUs arbetsmiljövecka. Och det pågår ju många olika aktiviteter förutom den här tillsynskampanjen runt om i Europa.
Och vi har sedan många år brukat redovisa vad vi har sett i den här tillsynskampanjen och vad vi har gjort. Hela inspektionskampanjen börjar med att vi skickar ut ett arbetsgivarbrev. I år har vi skickat ut det till drygt 5000 arbetsställen. Det är en information om vad en eventuell inspektion kan komma att handla om och också var man kan hitta information om risker och föreskrifter. Det är också en hänvisning till av.se där man kan hitta mer information, och den sidan har också uppdaterats för åren eller höstens kampanj. Av de här 5000 som fick det här arbetsgivarbrevet har också var fjärde fått ett inspektionsbesök. Vi har haft fullt fokus på det enskilda arbetsstället, även om det ingår i en större organisation. Vi tar lite bakgrund. Inom EU dominerar ju belastningsskador och arbetsskadebilden. Och även i Sverige är andelen personer som har besvär i muskler och leder hög. Och en tredjedel av våra arbetssjukdomar som anmäls handlar om just belastningssjukdomar. Och det är så under ett normalår utan corona. Utöver det så tillkommer ju belastningsolyckor. Det är också där man får en akut smärta som Erna pratade om tidigare också. Sen finns det undersökningar om arbetsorsakade besvär, och där är också många som anger att man har besvär från muskler och leder. Och troligen finns det ett mörkertal här att inte allt anmäls som arbetsskada. Här kan vi se att drygt 3300 anmälda arbetssjukdomar är orsakade av belastningsergonomiska faktorer. Och det är 1900 kvinnor och 1400 män. Och vi kan se att kvinnor då är överrepresenterade. Och det är ju så att kvinnor och män har olika yrken. Men även inom ett yrke så har man olika arbetsuppgifter. Det finns i alla fall ingen biologisk förklaring till den här skillnaden. I bilden kan vi se de anmälda arbetssjukdomarna, repetitivt arbete. Det är ett upprepat arbete som i sig kanske inte är så tungt, men det sker många, många gånger och blir då en risk för en överbelastning. Manuell hantering, den tårtbiten som är ungefär en tredjedel. Där ingår också arbete med personförflyttning, för det kan man lyfta olika bördor men även personer. I arbetsställningar kan det också finnas en del med som handlar om arbete med personförflyttning, att man har stått i en obekväm arbetsställning och fått problem. Långvarigt sittande och stående, den ljusgrå tårtbiten, det är också, även om man har en optimalt inställd arbetsplats, så är det för långvarigt i samma arbetsställning, så innebär det också en risk för belastningsrelaterade besvär, och där finns också annan ohälsa som man kan drabbas av. Övriga kategorier är en blandning av olika bakomliggande faktorer, och ibland är det också flera faktorer som påverkar så att man får en arbetssjukdom. Inom hälso- och sjukvård så beror hälften av de anmälda arbetssjukdomarna på arbete med personförflyttning, alltså att lyfta och bära. Ja, vad har vi då sett? Vi har inspekterat 1300 arbetsställen, och med arbetsställen menar vi då till exempel ett äldreboende, eller om arbetet sker i ett enskilt hem så har vi besökt ett kontor eller en samlingsplats. Vi har skickat cirka 400 inspektionsmeddelanden och ställt 600 krav. Ett inspektionsmeddelande, det är ett brev där vi beskriver brister och risker och vad då arbetsgivaren behöver göra för att rätta till det här så att bristen inte finns kvar. I den här aktiviteten då har vi sett att en av tre arbetsplatser har brister i sitt förebyggande arbete när det gäller just arbete med personförflyttning. Och då kan man fundera på vad är det de övriga som inte har fått ett inspektionsmeddelande. Och då finns det både de som redan jobbar bra systematiskt med att riskbedöma arbete med personförflyttning, men det har också varit arbetsställen där det inte förekommer något sådant arbete, och det är så pass
lite så att man inte behöver ha någon beredskap heller. De arbetsställen som vi har besökt så har vi tillsammans över 50 000 anställda. Och om man sammanfattar då risken för olycksfall och ohälsa i samband med arbete med personförflyttning. Det borde vara uppenbart för alla arbetsgivare som har den typen av arbete. Och det borde inte ens vara en av tre som har brister. Och alla arbetsgivare borde ha ett väl fungerande förebyggande arbetsmiljöarbete för att fånga upp de risker som det handlar om. Och även en beredskap om det är så att arbetet inte förekommer dagligen. I urvalet så har vi, som jag sa tidigare, det här kan det förekomma arbete med personförflyttning. Och vi har delat in arbetsställena i olika grupper för att fånga olika typer av arbetsställen. Och vi kan ta slutenvård. Det är ju till exempel sjukhus. Det är inte så många inspektioner, men det är en hög andel, relativt hög andel inspektionsmeddelanden som vi har skickat dit. Mottagningar, det kan vara primärvård. Där sker det förmodligen inte sånt arbete dagligen, men du behöver ha en beredskap om det hjälper någon patient från rullstol till brits till exempel, eller om någon svimmar. Man behöver hantera en person som man faller på golvet. Boende, vård och omsorg, det kan vara till exempel ett äldreboende. Här är det en känd risk, ett känt arbetsmoment. Och öppna sociala insatser. Det kan vara hemtjänst, personlig assistans. Här har vi som sagt besökt ett kontor eller en samlingsplats och inte hemmet. Och där är det lite mer utmaning eftersom arbetet sker i ett enskilt hem. Det kanske inte finns tillräckligt med plats för att göra en förflyttning. Eller det kanske inte finns plats för arbetsutrustning om man behöver en patientlyft till exempel. Dagbarnvård behöver väl ingen särskild förklaring, men där är det ju förflyttning av små personer och även många lyft av, som inte har så hög vikt kan ju innebära en risk till slut. Och det är ju den sammanlagda belastningen som blir viktig här. Boende social orsak, det kan vara till exempel ett boende på grund av missbruksproblematik. Här förekommer arbete med personförflyttning, men i mycket mindre utsträckning än på de andra ställena. Och fördelning av brister då, vilka krav har vi ställt? Det är de här 600 bristerna som vi har observerat. Vi har ställt krav utifrån ramarna i föreskrifterna om belastningsergonomi och systematiskt arbetsmiljöarbete. Och samtliga brister, det handlar bara om arbete med personförflyttning, ingenting annat. Och då har vi fokuserat på olika frågor kring det. När det gäller då undersökning, riskbedömning och åtgärder, gör man det i förväg? Det är viktigt att hitta och upptäcka de här riskerna i förväg. Finns det tillräckligt med kunskap? Får de tillfällig personal? Får de kunskap så att de vet hur de ska arbeta säkert? Hur ser det ut med lokaler till exempel? Har vi tid för att göra det här, den här förflyttningen på ett säkert sätt? Vi har frågat om rutiner. Har man en systematik för att göra de här riskbedömningarna så att det inte blir en engångsföreteelse utan det finns med i arbetet? Finns det arbetsutrustning? Är den tillgänglig? Är den i gott skick? Andra frågor vi har ställt. Och sen det viktiga, har man tillräcklig kunskap för att jobba säkert och vet hur man ska förebygga risker? Och vet man hur arbetsutrustningen ska användas? När det gäller undersökning och riskbedömning och åtgärder så är det en stor del av de besökta som finns med i de inspektionsmeddelanden vi har skickat. Och det kan vi prata lite mer om, att det är viktigt att göra, undersöka och riskbedöma på flera nivåer. Dels på enhetsnivå så att man får med hur ser det ut med lokaler, hur ser det ut i personalgruppen nu, har alla den kunskap som behövs, har vi tid för att göra de här förflyttningarna på ett bra sätt. Och sen behöver man också kika på vårdtagarnivå, hur ser det ut med den här vårdtagaren, brukaren, patienten, är det någon skillnad i dagsform, finns det smärta med i bilden, ändra sig
förhållanden utifrån hur dagen är och vad väger personen. Och det är viktigt också att se till den totala belastningen så att man lägger ihop och ser, kan det här innebära någon risk? Har vi hittat andra brister, då har inspektörerna ställt krav i ett annat ärende och det är inte med i den här redovisningen. Här kan vi se hur andel inspektioner med inspektionsmeddelanden har fördelat sig mellan de olika grupperingarna som vi hade gjort. Och vi kan se att andelen som har fått just det här kravet, undersökning, riskbedömning, åtgärder, det fördelar sig relativt jämnt. Så det är en brist som oavsett vilken av de här grupperna som man har besökt. Och det är också så att oavsett hur stort arbetsställe man har besökt så är det ingen skillnad i fördelning heller. Utan det är det som det krav vi har ställt mest och det är också en jämn fördelning. Här visar bilden antal inspektioner och andel inspektionsmeddelanden per arbetsställe storleksklass. Och här ser vi att vi har fokuserat och inspekterat mer på de större arbetsställena. Vi har ju nått många arbetstagare. Och det har också visat sig att ju större, ju fler inspektionsmeddelanden har vi skrivit. Det är fler besök, fler inspektionsmeddelanden och fler krav ju större organisationen eller arbetsstället har varit. Vi har kikat lite på det här, hur det har fördelat sig och så. Och vi hittar inte någon riktigt tydlighet annat än att just arbetsställets storlek som har varit avgörande. Till sist då ett litet medskick att det förebyggande arbetet är otroligt viktigt. Håll ut och man kan förebygga mycket ohälsa genom att jobba strategiskt och systematiskt. Använd SAM som ett ledningssystem så att man får med arbete med personförflyttning i sitt system. Så att man upprepar det här och att det inte blir en engångsföreteelse. Se till att fånga upp summan av belastningen. Det är ju det som ändå i slutändan påverkar arbetstagarna. Den sammanvägda bedömningen, sammanlagda. Och vi är ju alla överens om att ingen ska bli sjuk eller skadas eller dö av jobbet. Så det är väl en bra fras att sluta med den här visionen. Tack Annika. Tack. Men det får inte gå än. Nej. Det finns i alla fall en fråga. Det låter så här. Det är några arbetsställen som inte har blivit besökt av era inspektörer. Och då är frågan så här. Har du något tips på hur de ska kunna komma igång med det här arbetet att säkra personförflyttningar i första hand? Utan att de får besöka inspektörer och därmed heller inte några anmärkningar eller IM som du säger. Hur ska de komma igång ändå trots era icke-besök om man får säga ja, så? Precis. Jo men det stämmer. Det är ju stora grupper som inte har fått vare sig arbetsgivarbrevet eller någon inspektion. Och vi vet att vissa av de här jobbar ju redan med riskbedömningar som handlar om arbete med personförflyttningar och har ett bra sånt arbete. Men jag tänker för övriga, de som inte riktigt har kommit igång med det här, de har ju en guide och se fram emot som man kan ta hjälp av och komma igång med sitt och få in det här i sitt systematiska arbetsmiljöarbete. Och den guiden kommer man att berätta mer om lite senare i det här webbinariet. För den guiden är ännu inte färdig eller publicerad ännu? Nej, precis. Utan den kommer, den kommer ungefär när? Jag tror att den kommer i december att man lanserar den guiden. Och det är arbetsgivarens roll då att se till att guiden kommer till arbetsstället och sprids bland arbetstagarna, eller? Det är alltid arbetsgivarens skyldighet att se till och förebygga. Så att så kan man säga. Man kan ta hjälp av den guiden som kommer vara ett bra verktyg. Ja, man kan ju tänka sig att skyddsombud eller fackliga representanter ser till att guiden kommer till arbetsställena också. Arbetsgivare och skyddsombud ska ju, när det ska bli som allra bäst, då samverka dem. Så att det är ju också en väldigt viktig roll.
mycket bra. Så att, i kortet kan man säga så här, även om det finns arbetsställen som ni inte har besökt och inte haft möjlighet att titta på från era inspektörers sida, så kommer en guide som de arbetsställena eller arbetsgivarna eller arbetsplatserna borde ta del av och på det sätt kunna komma igång själva med till exempel säkrare personförflyttningar. Alltså. Det var mycket bra sammanfattat. Det låter utmärkt. Tack Annika, mycket bra. Tack. Vi ska titta på en kort film. Alltså, den här filmen handlar om mikropauser. Det är en organisation som heter Prevent som också ingår delvis i det här nätverket som jag beskrev tidigare. Mikropauser är ju sådana här stunder på jobbet, på arbetsplatsen, när man plötsligt inte har någonting att göra alls. Men de kan ändå användas för något, ska man säga, bra för kroppen eller för själen. Och den här filmen ska visa oss några exempel på det. Så titta på filmen och varmt välkomna tillbaka alldeles strax. Hej, välkomna tillbaka. Det var en intressant film hur man kunde använda en plötslig stillastående stund på jobbet. Men nu ska vi träffa Elin Widlund, också från Arbetsmiljöverket. Elin, du får presentera dig själv och ditt arbete och hålla ditt föredrag direkt efter. Välkommen! Tack Sten. Ja, jag heter som sagt Elin Widlund. Jag jobbar med ergonomifrågor på Arbetsmiljöverket. Och jag tänkte lite kort prata om framgångsfaktorer för säkra personförflyttningar utifrån våra erfarenheter på Arbetsmiljöverket. Och jag tänkte ta avstamp redan 2011 när vi fick ett regeringsuppdrag om kvinnors arbetsmiljö. Och inom ramen för det här regeringsuppdraget så genomförde vi 2013 inspektioner på samma tema som vi har gjort nu. Så hoppas jag att ni ser min presentation här samtidigt som jag pratar. 2013 besökte vi 700 arbetsplatser inom både offentlig och privat vård och omsorg. Och då fann vi brister i över 75% av de här verksamheterna. Och vi ställde i snitt 4 krav per arbetsställe. De 5 vanligaste kraven liknar det vi har sett i år. Det var då undersökning och bedömning av risk för belastningsbesvär som brast. Dessutom planering och genomförande av åtgärder. Skriftliga rutiner. Rutiner för rapportering och utredning av tillbud, ohälsa och olycksfall. Och avsaknad av tillräckliga kunskaper. Så ni ser, det är ungefär samma risker och brister som vi har funnit i år. När vi analyserade resultatet från de här inspektionerna 2013 så kunde vi se några karaktäristika för de organisationer och verksamheter som inte fick några krav. De hade goda rutiner för det systematiska arbetsmiljöarbetet. De hade också fungerande rutiner för utbildning och uppföljning av förflyttningskunskaper. Och de hade god tillgång på arbetsutrustning. Och det vi också kunde se då att de här arbetsplatserna hade låg sjukfrånvaro, en delaktighet där skyddsombud och andra arbetstagare samverkade. De hade kunniga chefer som hade kunskap då om att bedriva det systematiska arbetsmiljöarbetet men också om personförflyttningar särskilt. Och man hade en god stämning på arbetsplatsen. Och det man också såg på de här arbetsplatserna var att de hade ett säkerhetstänk som genomsyrade organisationerna. Och att det var förankrat i den högsta ledningen för de här verksamheterna.
2019 beställde vi också en kunskapssammanställning som gjordes av ett antal forskare, bland annat Charlotte Wåhlin som kommer att prata här lite senare. Det man såg då i den här kunskapssammanställningen, det speglade ju lite, eller bekräftade det vi såg i inspektionerna. Att antalet skador då kan minska om arbetsutrustningen är tillgänglig, adekvat och i gott skick och att den används. Att det finns aktuell kunskap hos alla medarbetare, men även hos cheferna. Att det fanns en kultur, det här med säkerhetskultur, där man faktiskt använde utrustning och arbetar på ett säkert sätt. Att både chef och medarbetare är aktivt involverade, samverkan alltså. Och att det, i det fall där personalen hade ländryggssmärta så kunde man se att fysisk träning i kombination med utbildning skulle kunna minska smärtan för de som redan hade ont då. Och här nedan så ser ni då också en länk till en film som vi har på vår webbplats med, där forskarna presenterar den här kunskapssammanställningen lite extra. Ja, så sammanfattningsvis då. Arbeta systematiskt. Inkludera personförflyttningar i det här systematiska arbetsmiljöarbetet. Och det handlar ju om att undersöka och bedöma risker vid personförflyttningar. Vid riskbedömning har vi sett att det blir bättre kvalitet om man använder evidensbaserade eller forskningsbaserade metoder. Det kommer vi också höra lite mer om snart. Jag vill också betona det Annika precis nämnde, att den här riskbedömningen behöver göras på flera nivåer. Dels på den organisatoriska nivån där man behöver ta hänsyn till lokalernas utformning, bemanning, tid, arbetsutrustning, att den finns och fungerar som sagt. Sen behöver man bedöma varje vårdtagare. Vad har den för funktionsförmåga? Och vad finns det för behov av till exempel dubbelbemanning, arbetsutrustning och sådana saker? Sen behöver arbetstagarna själva ha tillräckliga kunskaper för att kunna göra en bedömning inför varje förflyttningssituation. Det räcker alltså inte med en riskbedömning för varje vårdtagare, utan man behöver också lägga samman den totala belastningen, precis som Annika nämnde tidigare. Och det kan vara en utmaning. Om vi går tillbaka till den här bilden, den orangea rutan i mitten, så ska man ju då i det systematiska arbetsmiljöarbetet baserat på vad man har sett i riskbedömningen genomföra åtgärder och sen kontrollera att de här åtgärderna har fått avsedd effekt. Och när det gäller åtgärder så är ju arbetsutrustning en sån viktig åtgärd. Organisering av arbete är av väldigt stor betydelse, men det går oftast inte att arbeta på ett säkert sätt utan arbetsutrustning. Så det är väldigt viktigt och att den är tillgänglig och i gott skick. Kunskaper är en annan sån här viktig åtgärd som både behöver vara teoretiskt men också praktiskt. Arbetstagarna behöver ha möjlighet att öva i olika typer av förflyttningssituationer. Rutiner måste finnas för att det här systematiska arbetsmiljöarbetet ska kunna fungera. Och de behöver vara lokalt anpassade. Om det till exempel är en koncern med flera olika arbetsställen så behöver rutinerna vara fungerande på lokal nivå. Och de behöver vara kända hos alla arbetstagare. Och sen slutligen vill jag slå ett slag för samverkan. Det här kommer att funka bäst om man har en fungerande samverkan mellan arbetsgivare och arbetstagare på arbetsplatsen. Och med det tänkte jag avsluta min presentation. Tack Elin. Men vet du vad vi gör nu? Nu byter du och jag plats. Jag vandrar ut och du tar min plats, för jag vet att du ska tala vidare med några av de inspektörer som Arbetsmiljöverket har sänt ut. Så gör vi. Du ställer det här och sen så kommer inspektörerna fram och så fortsätter ni samtalet. Ja, tack. Då välkomnar jag in Leif och Ellen. Jag tänker att ni får presentera er själva. Ellen, varsågod. Tack. Ellen Jostral heter jag, arbetsmiljöinspektör på vår inspektionsavdelning och utgår härifrån Stockholm. Och Leif Söderqvist, arbetsmiljöinspektör i Sundsvall. Ja,
Och jag tänkte börja med, jag tror att det är många som sitter och lyssnar nu som inte riktigt vet hur en inspektion går till. Så lite kortfattat, berätta gärna, vad är det som händer? Lite kortfattat då, hur den går till. Ja, men alltså, vi börjar med att skicka ut ett aviseringsbrev ungefär 3 veckor innan vi ska göra inspektionen då. I det här fallet har det också, som det nämnts förut, gått ut ett arbetsgivarbrev till alla arbetsgivare som kan bli föremål för den här tillsynsinsatsen. Så efter de där 3 veckorna så kommer vi dit på den tidpunkt som vi har skrivit. Vi träffar skyddsombud och arbetsgivare. Inte alltid det finns skyddsombud. Ibland kan det vara ett regionalt skyddsombud när det inte finns lokala skyddsombud. Vi genomför inspektionen då. Vi försöker få till en så bra dialog som möjligt. Då, så att vi kör ganska mycket öppna frågor. De berättar och vi fyller i med frågor på sånt som vi behöver få reda på. Då. Och jag måste säga att i den här insatsen så har jag upplevt att man har varit väldigt positiva till våra besök. Man har redan varit på banan ganska ordentligt innan i de här frågorna. Inte fullt ut och överallt. Men det förändras ett gediget intresse och det är även andra frågor som har kommit upp. Då. Och i det fall då vi ser någonting som brister, då, som har brustit just här då, kring personförflyttning och arbetsmiljöarbetet kring det. Då har vi ställt krav i ett inspektionsmeddelande. Där behöver normalt sett inte arbetsgivaren komma in med ett svar till oss. Utan vi gör uppföljande inspektioner i början på nästa år. Då, för att följa upp vilka åtgärder de har gjort och ta del av dem. Och jag skulle tro det också att det kommer upp fler frågor då som de har, som har dykt upp för dem vid den inspektionen. Ja, just det. Mm. Ja, tack Leif. Mm. Nu har vi fått lite mer kött på benen här. Och det var lite nu nämnde du att ni hade blivit väldigt positivt emottagna. Kan ni berätta lite mer om vad ni har fått för reaktioner på era besök? Ellen, vill du säga något? Ja, överhuvudtaget så tänker jag att man hade en väldigt positiv inställning och var väldigt mån om att det skulle bli en bra arbetsmiljö för arbetstagarna. Och något som överraskade mig lite grann var också hur tät kontakt man hade med sina arbetstagare och faktiskt följde upp hur det fungerade och ville att de liksom skulle höra av sig och stämde av med dem så. Ja, det kändes som de hade en väldigt stor medvetenhet om att arbetstagarna är den viktigaste resursen vi har i vårt arbete. Mm. Man tog hand om den i de flesta fall på ett bra sätt. Då. Mm. Ja, man var mån om arbetstagarna och om att det skulle vara en bra arbetsmiljö. Mm. Var det något som överraskade er vid inspektionerna? Ja, för min del så var det väl lite överraskningar kanske, mindre överraskningar för att det är en bransch som jag inte har varit i förut, eller branscher som jag inte har varit i förut så mycket. Så att, jag var lite överraskad att de hade kommit så pass långt i arbetsmiljöarbetet så att de verkligen förstod det här med vikten av att ha ett förebyggande arbete i arbetsmiljön. Mm. Ellen, vad överraskade dig? Den största överraskningen för mig tror jag var både den här täta dialogen men också hur man jobbade väldigt mycket på många olika språk. För många av de arbetsställen jag besökte hade vårdtagare som inte var så duktiga på svenska. Så att de hade personal som behövde ha kompetens inom många olika språk. Och jag mötte arbetsgivare som introducerade personal och säkerställde att de hade tagit till sig kunskap på 7 olika språk. Man skrev protokoll på 3 olika språk för att det skulle gå bra att läsa för alla. Och så. Det var en positiv överraskning för mig. Ja, det låter som en riktig utmaning verkligen. Mm. Just det här med att säkerställa att kunskapen finns hos arbetstagare som kanske inte är lika bra på svenska. Eller att det är en väldig spridning där i vilket språk man talar. Mm. Ja, vad intressant. Vilka utmaningar såg ni då på de här arbetsställena ni besökte? Vad hade man svårt med? Vad var det som... Vad lyfter de fram själva och vad såg ni? Det kan ju vara både stort och smått. Jag kan väl börja med lite smått. Ja då. Just det här, om man har tänkt till de här frågorna. Till exempel på en hälsocentral. Att vad ska man göra om en patient ramlar? Det är lätt till att man tänker med hjärtat och hjälper den personen upp på en gång. Men det kan ju finnas instruktioner om att det ska vi inte göra. Vi ska använda de hjälpmedel som finns och vi ska ta hjälp av våra jobbarkompisar när sånt händer. Då. De instruktionerna kan ju vara lite svåra att få arbetstagarna att följa ibland. Då. Och
ett fellyft kan ju innebära att man får problem lång tid framåt. Såg du, Ellen? Ja, en annan utmaning var ju också att man har krav från många olika håll och att det är mycket olika ledningssystem man ska hålla rätt på också i det. De hade mycket dokumentation för krav då enligt Lexara till exempel och avvikelsehantering med klagomål och liknande. Så att försöka få det där att liksom jacka i och funka med allting. Och där hade man ju kommit lite olika långt på olika ställen. En del hade hittat jättebra lösningar och få det där och integrerat och funka. Medan andra stod och jobbade med det där och försökte få det på plats då, så att de skulle kunna jobba med det på ett bra sätt. Så. Ja. Och en annan utmaning var väl också det här när man jobbar i vårdtagarnas hem. För där blir den här dialogen så viktig. Att man måste hjälpas åt för att få det på plats. För där kan man ju inte som arbetsgivare styra över precis allting, utan det är jätteviktigt med det här samtalet och att alla hjälps åt. Ja, och där tror jag verkligen du lyfter någonting viktigt, att det är ju inte bara samverkan mellan arbetstagare och arbetsgivare, utan i många fall här är det även vårdtagarna som man behöver ha med i dialoger för att få till det så bra som möjligt. När det handlar om att till exempel möblera om i någons hem för att få tillräckligt med utrymme att hjälpa till vid personförflyttningar. Så där tänker jag, det är verkligen någonting viktigt du lyfter där, Ellen. Såg ni någon skillnad mellan de olika typer av verksamhet ni var ute i när det gäller utmaningar eller annat? Ja, men det gjorde vi. Nu har inte jag varit ute och besökt alla branscher, men av dem jag kan se så kan jag ändå se vissa olikheter i utmaningar. Och det här med det som vi pratade om precis nu, att få till det, hur det funkar i liksom vårdtagarens hem. Det var ju väldigt specifikt på personlig assistent och hemtjänstverksamhet framför allt. När det var olika typer av boende till viss del, men då kunde man ju ändå styra lite mer med hjälpmedel och så. Men det som blev då ytterligare för hemtjänsten var ju också det där att se till att få en helhetsbedömning, alltså summan av belastningen. Och alla arbetsställen som jag besökte, de hade i alla fall någon typ av metod för att undersöka hur det såg ut i hemmiljön och jobba med det. Sen var det lite olika grad av det förstås på olika ställen. Men det här att liksom fånga helheten, det var mycket svårare. Och där var det väldigt olika då hur man hade jobbat. Och det är ju också ett sånt område där man kan behöva ta hjälp utav företagshälsovård eller någon annan extern part, för att det inte är så enkelt att göra de bedömningarna. Så. Inom personlig assistans så var det ju där mycket lättare. För där jobbar man ju oftast bara med någon vårdtagare under en arbetsdag. Och då blir det ju lite mer naturligt också med återhämtning under dagen. Så. Och sen är det där som du nämnde, Leif, med vårdmottagningar och så. Där hade man ofta koll på den planerade verksamheten. Och där hade man styrt det och var tydlig med att man inte skulle göra oftast. Utan att det var hemtjänstpersonal eller anhöriga som skulle hjälpa till i förflyttningarna. Som också känner personen och vet hur de kan göra. Men de här oförutsedda händelserna, där hade man inte riktigt koll på läget. Och man hade inte de här rutinerna eller gjort riskbedömningar på det där många gånger. Och eftersom det då förekommer så sällan, inte alls på samma sätt som i hemtjänsten, så är det ju väldigt lätt då att man agerar medmänskligt. För man vet ju hur det känns själv när man sitter där och folk tittar på en. Och så. Jättebra saker du lyfter. Jag tänker framförallt på det här med att vikten av att involvera företagshälsovården om det är så att man inte har tillräckliga kunskaper själv inom organisationen. Och precis som du säger kan det ju vara väldigt komplicerade riskbedömningar som ska göras. Så att det är ett medskick, tänker jag. Leif, vad såg du? Har du någon reflektion kring skillnaden mellan de olika verksamheterna? Jag kan inte riktigt beskriva någon skillnad. Jag gjorde betydligt färre besök också än vad Ellen gjorde. Så att, ja, jag instämmer i den beskrivningen, lilla jag sett. Ja, nu har vi pratat lite grann om utmaningar. Har ni några lärande exempel? Någonting ni såg som ni tycker var extra spännande eller där man jobbade på ett väldigt bra sätt? Ja, jag kan ju reflektera över att jag tyckte ändå att många arbetsgivare hade berättelser om hur
de ställde krav. Och det kunde vara krav både utifrån det här med utrymme och hjälpmedel i hemmiljön, men också utifrån det här med hjälpmedel eller biståndsbesluten, att man kunde behöva vara två när man gjorde vissa saker och så. Så att man liksom förde tillbaks och ställde krav på att man behövde göra en ny bedömning och att man skulle få saker på plats, och att de också var tydliga med att vi kan inte göra jobbet på det här sättet, för att då kan vår personal skada sig. Så det tyckte jag faktiskt flera kunde ha bra liksom exempel på hur de hade jobbat med. En annan sak som jag tänkte att jag fick med mig från några ställen var att man hade olika digitala verktyg där man jobbade. Många beskrev att de hade någon typ av chatttråd där arbetstagarna liksom under dagen kunde höra av sig till varandra om det var något de stötte på. En vanlig sak som flera berättade var det här då, att man kanske fastnade någonstans för att det tog längre tid än vad man hade tänkt, och att man då kunde hjälpa varandra. Då kunde någon annan erbjuda sig, jag kan ta din nästa för att jag har lite tid över. Så. Och då beskrev cheferna och samordnarna att de också bevakar den här tråden. Och så kunde de fånga det vi kallar för tillbud i det här. Och se, är det något ställe som man ofta liksom fastnar på, och så se till och undersöka det där närmare. Så det tyckte jag var ett ganska smart sätt. För det där är ju alltid en utmaning att få in när alla är ute hela dagen. Och, så. Ja, vad intressant. Mm. Det låter jättespännande. Som en del i det systematiska arbetsmiljöarbetet, att det är ett sätt att fånga upp tillbud och kanske om det blir en hög arbetsbelastning. Mm. Ja, jättespännande. Liv. Just det som Ellen beskriver här, det fick jag också ta del av i den hemtjänstgrupp som jag besökte. Då. Det var väldigt tydligt där. Just det här med att man tar inte på sig vilka arbetsuppgifter som helst, hur som helst, utan att man ställer krav på den som vet om uppdraget. Mm. Att det ska vara säkert att jobba där. Mm. Det låter lovande. Ja. Ja. Men avslutningsvis då? Nu har vi ju pratat mycket om personförflyttningar, och det är ju det ni har liksom haft fokus under inspektionerna. Men vad har ni skickat med, eller vad tänker ni att arbetsgivarna har fått med sig förutom just det här med säkra personförflyttningar? Är det någonting annat? Mm. Alltså, vi har ju jobbat, du visade en processbild förut för systematiskt arbetsmiljöarbete, och vi är många som har utgått från den när vi har gjort de här inspektionerna också. För att just visa för arbetsgivaren hur man ska plocka in de här frågorna i det systematiska arbetsmiljöarbetet, som man också ska göra med alla andra frågor då, som rör arbetsmiljö. Just visa på att det systematiska arbetsmiljöarbetet är ett ledningssystem på det viset som processbilden beskriver. Då. Så vi har plockat in de olika bitarna där och fört diskussionerna utifrån. Då. Och i det också då, så har vi ju kommit in på det här med kunskap. Många har ju använt företagshälsovård som stöd, och det är jättebra att man gör det, och det är också viktigt att företagshälsovården då kopplar det här mot det systematiska arbetsmiljöarbetet, även om det är ergonomi de hjälper till med. Ja. Ungefär så tänkte jag kring det. Ja. Ellen, vill du säga något avslutande? Nej, men jag instämmer i det du säger, Leif. Det har varit bra samtal om det, och en del företag eller arbetsplatser som jag har varit ute på, de har varit ganska mycket så här i tidig uppstart i sin verksamhet. Så även om det då kanske inte har blivit några krav ställda utifrån det, så har de fått med sig mycket tankar att jobba framåt i att utveckla det här arbetet. Och jag tycker också att vi har haft mycket bra samtal om det här förebyggande arbetet. Inte bara i undersökningarna och riskbedömningar och rutiner för hur man ska göra. Men också det här med just kunskap som du nämner. För det är ju också så när man jobbar med människor att det är ju inte lika varje dag. Så att den här kunskapen att kunna göra en bedömning, hur behöver vi göra idag utifrån hur den här vårdtagaren kan hjälpa till, är ju jätteviktig. Och där såg det också väldigt olika ut. En del, alla egentligen hade ju väldigt mycket samarbeten med olika vårdgivare som förskrev hjälpmedel och så, att de kunde visa. Så att den här specifika utifrån en del förflyttningar hade de. Men det var väldigt olika hur man hade med den här kunskapsbasen. Där en del gjorde regelbundna utbildningar och andra inte. Ja. Så det var någonting många kunde ta med sig framåt, tror jag. Mm. Jag fick en liten
liten spontan reflektion här i mitt huvud. Ja, det var det att det var flera av de arbetsställena som jag besökte som aldrig fått ett besök av oss tidigare. Och emellanåt och så kan de ju upplevas lite oroliga när vi kommer och så. Men här tyckte jag istället att de var lite mer nyfikna och intresserade och såg det som ett bra tillfälle att komma vidare i arbetsmiljöarbetet. Så det tyckte jag var positivt. Jättebra, tack. Det var fina avslutande ord. Nu är det dags för en lite längre paus. Passa på att rör på er, fyll på kaffekoppen så ses vi igen i rutan 10:55. Hej och välkomna tillbaka. Jag hoppas att pausen var vederkvickande. Vi ska nu få höra om hur man bedömer risker i arbetsmiljön, särskilt risker vid personförflyttningar. Det är Sebastian Buck som ska leda oss igenom det här. Vi får alltså höra om metoder för att bedöma risker i arbetsmiljön och särskilt vid personförflyttningar som jag just sa. Sebastian Buck, han är ergonom, han jobbar vid arbets- och miljömedicin vid Region Östergötland. Han jobbar också vid Linköpings universitet. Så varsågoda, Sebastian Buck om metoder för att bedöma risker vid personförflyttningar. Mitt namn är Sebastian Buck och jag jobbar som ergonom och doktorand på arbets- och miljömedicin i Linköping. Jag ska då prata lite om verktyg man kan använda för att bedöma risker vid personförflyttningar. Men jag skulle vilja börja med att titta på den här bilden och fundera kring vilka risker ser du vid den här förflyttningssituationen. Ha med dig den här bilden och det här tankesättet genom presentationen så kommer vi återkomma till den i slutet. Dagens presentation innehåller egentligen 3 stycken medskick som alla är ett form av tankesätt och verktyg för hur du kan riskbedöma personförflyttningar just i din verksamhet. Och medskick nummer 1, det handlar om att värdera risker vid varje förflyttning och hur man gör en strukturerad riskbedömning. Och hur de här interagerar med varandra. Det är viktigt att vårdpersonal tillsammans med vårdtagare genomför en värdering av risket vid varje förflyttningssituation för att undvika skador och kunna förebygga eventuella risker i just den specifika förflyttningssituationen. Och som ni ser så är det här pilar som sedan synkar ihop med en strukturerad riskbedömning som är det mer långsiktiga arbetet som hela arbetsplatsen gör för att jobba med att skapa säkra personförflyttningar både på kort men på lång sikt. Och de strukturerade riskbedömningarna ska göras i samverkan. Chef tillsammans med samverkansgrupp, skyddsombud och medarbetare för att man tillsammans ska kunna ta ett grepp om det här området. De ska dokumenteras skriftligt och det är viktigt att de görs återkommande och systematiskt följer de förändringar som sker i just er verksamhet. Och jag vill trycka lite extra på att det är viktigt att bedöma risken och hur allvarlig den risken är som ni har upptäckt. Är det en allvarlig risk så ska en akut och allvarlig risk då ska åtgärdsättas in direkt och man ska försöka ta bort den risken. Och är det en liten lägre risknivå på den bedömning ni har gjort så behöver man titta på hur man kan på lång sikt skapa åtgärder som ger förutsättningar för att jobba säkert. Och det är viktigt att ni dokumenterar det här i en handlingsplan så ni tydligt har en struktur för hur ert arbete med att skapa säkra personförflyttningar ser ut. Medskick nummer 2, det handlar om de här aspekterna. Och jag pratar väldigt mycket om de här aspekterna för att jag tycker de är väldigt viktiga och de är väldigt talande för vad det är man behöver titta på i sin riskbedömning just kopplat till personförflyttningar. Om vi börjar med organisationsnivån. I en sån riskbedömning så behöver man titta på vad har vi för bemanning, hur påverkar tidspress och stress riskerna vid förflyttningar och har vi några rutiner för hur vi ska jobba med förflyttningar eller har vi inte det? Och hur kan det då påverka vårt arbete på arbetsplatsen med just förflyttningarna? Omgivningen, det handlar ju mycket om hur utrymmet ser ut. Vad har vi för förutsättningar i lokalerna? Hur ser ljuset ut? Är underlaget bra? Jobbar man i miljöer där det finns rörliga föremål som djur eller andra rörliga föremål så behöver man också titta på vad det medför för risker. Och här har vi det här klassiska 0,8 meter avståndet som krävs enligt AFS 2020 i arbetsplatsens utformning. Men jag vill ge medskicket att tänk på att en förflyttning kan kräva väldigt stort utrymme. Så ha med dig i den riskbedömningen när ni tittar på det.
Det är också viktigt på hur samverkan, att titta på hur samverkan fungerar. Vad har ni för risker kopplat till det? Hur ser kommunikationen ut på er arbetsplats? Hur ser dialogen ut med vårdtagaren? Vad är ert förhållningssätt och vad har ni för tankar kring förflyttningar generellt sett? Och finns det någon samverkan, grupps- och skyddsombud som kan jobba med den här frågan och faktiskt långsiktigt förbättra arbetsmiljön och även vårdmiljön kopplat till förflyttningssituationer? Så glöm inte att riskbedöma samverkan och de olika delarna som det innefattar. Och vid en riskbedömning så är det också viktigt att ha med sig vårdtagarens egenskaper. Där handlar det om sånt som är beständigt som vikt och längd och hälsotillstånd. Hur ser sjukdomsförloppet ut? Och här kommer även dagsformen in. För att en vårdtagares dagsform och hälsotillstånd kan ju förändras under ett vårdförlopp eller under en tid på ett vårdboende och så vidare. Så här är det viktigt att ha med att inte glömma bort det i det dagliga arbetet. Och den femte aspekten handlar om vårdtagarens funktion. Vad har vårdtagaren för funktionsförmåga? Hur mycket kan vårdtagaren delta i förflyttningen och förstår vårdtagaren förflyttningen? Och också självständigheten är en väldigt viktig del. För ju mer självständig vårdtagaren är i förflyttningen så minskar ju det den riskfyllda exponeringen på vårdpersonalen. Så här är det viktigt att utnyttja vårdtagarens funktion så mycket som det går. Dels för att den ska känna sig mer delaktig men också för att minska risken för att det uppstår en eventuellt riskfylld förflyttningssituation. Och det är också viktigt att titta på just arbetsutrustning. I era riskbedömning fundera kring hur använder vi arbetsutrustning på vår arbetsplats. Finns den överhuvudtaget? Och om den finns, fungerar den? Och om den fungerar, används den? Och sen att man också tittar på hur upphandling och inköp ser ut. För arbetsutrustning är ju en av de sakerna som eliminerar eventuell riskfylld exponering om man använder den på korrekt sätt och att man faktiskt använder dem. Och vi genomförde en studie för ungefär ett år sedan där vi tittade på just om man använde arbetsutrustning i olika förflyttningssituationer. Och där vi såg att det fanns en relativt stor brist i att man använde trots att den faktiskt fanns. Så medskick är att ha koll på just arbetsutrustning lite extra noggrant. Och den sista aspekten handlar då om kunskap. För att vi behöver ju kunskap för att kunna genomföra saker på ett säkert och korrekt sätt. Så i den här riskbedömningen titta på, har vi på vår arbetsplats och våra medarbetare faktiskt den praktiska och teoretiska förflyttningskunskapen som krävs för att kunna genomföra säkra förflyttningar? Och har vi rutiner för hur utbildningen på vår arbetsplats ser ut? Alltså har vi rutin för när utbildningen ska ske och när vi ska göra uppföljande utbildningstillfällen? Och så kanske den absolut viktigaste saken när vi tittar på kunskap och utbildning. Hur använder vi den här kunskapen på vår arbetsplats? För om man skickar folk på utbildning men inte har en plan på hemmaplan för hur man ska använda utbildningen så kommer inte den utbildningskunskapen till nytta. Och då har vi heller inte eliminerat eller minskat några risker just vid de här förflyttningssituationerna. Så ha en plan för hur ni använder utbildningen på er arbetsplats. Medskick nummer tre, ja, men det handlar ju om vad har vi då för verktyg för att riskbedöma personförflyttningar. Och det absolut, tycker jag, bästa verktyget är de här aspekterna. Att titta på, ja, men vilka aspekter finns och vad har vi för risker kopplat till de aspekterna? Och här kommer vi i vår vägledning som vi släpper framöver så kommer vi att definiera ännu mer tydligt vad de här olika aspekterna innefattar för typ av områden och vägleda i hur man kan omvandla de här aspekterna till en riskbedömning. Så går man igenom den här blomman med de sju aspekterna och dokumenterar vilka risker man har utifrån de olika aspekterna så har man gjort en riskbedömning som man sen kan dokumentera skriftligt. Så det är ett medskick att titta på just dem. Sen finns det ju beforskade och strukturerade och beprövade riskbedömningsmetoder. Och de är också bra att använda. Och de här tittar ju på lite olika saker och jag tänkte inte gå in jättedjupt på det idag. Men vi kommer att beskriva det också mer i vägledningen. Just vad har de här olika riskbedömningsmetoderna för inriktning och vad är det de täcker in i just sin strukturerade riskbedömning. Här har vi då till exempel tidtermometer. Som kommer från Nederländerna, vi har Petai som kommer från Finland, vi har Mapo från Italien, Hempa från Spanien och Dino från Sverige.
Och de här tittar ju på lite olika saker. Och inget riskbedömningsverktyg eller metod täcker ju in allt. Så här behöver man fundera på vad är det syftet med våra riskbedömningar och vilken riskbedömningsmetod som vi eventuellt vill använda kan möta upp det syftet. Jag vill också lyfta fram Prevent och Sunt arbetsliv som har väldigt mycket bra utbildningar och checklistor. På Prevents hemsida hittar ni olika checklistor som kan titta just på hur det ser ut vid förflyttningssituationer inom olika arbetsområden. Så det finns massa olika verktyg. Så medskicket är, titta på vad ni har för syfte med att genomföra er riskbedömning. Och använd sedan en adekvat metod och verktyg för att möta upp det syftet. Och som sagt, ni kommer kunna läsa mer om det här i vägledningen som kommer framöver. Men jag vill ändå, eftersom vi har jobbat lite extra med tidtermometer, lyfta fram den. Och det den gör är att den tittar på riskfylld fysisk belastning vid förflyttningar och användandet av arbetsutrustning. Och det som gör att den tittar på riskfylld fysisk belastning, för det är att riskfylld fysisk belastning, det uppstår ju när vi har en förflyttningssituation där vi som vårdpersonal behöver aktivt genomföra förflyttningen och vi inte använder någon arbetsutrustning. Och det är precis det tidtermometer tittar på. Du bedömer vårdtagarens förflyttningsförmåga, här kallat mobilitetsgrupper, för att se hur självständig vårdtagaren kan vara. Och sen tittar du på används arbetsutrustning. Och de två tillsammans eliminerar ju eller minskar risken för riskfylld fysisk belastning om man jobbar på ett adekvat sätt. Här vill jag att du då går in på tiltermometer.com om du vill titta lite närmare på den och använda det instrumentet. Men det framförallt viktigaste och budskapet från hela de här 10 minuterna jag har pratat, det handlar om att genomföra riskbedömningar. Tänk inte så mycket på exakt vilken metod och så du ska använda, utan se till att börja. Använd en metod, använd aspekterna, använd checklisterna och våga genomföra riskbedömningar. För det är när du börjar riskbedöma som du också kommer att kunna utveckla det här området och skapa en systematik, precis som man ska göra i ett systematiskt arbetsmiljöarbete. Så avslutningsvis vill jag börja där jag slutade. Det här är ett väldigt, väldigt bra verktyg för er arbetsplats att titta på hur ser vi på risker vid förflyttningar idag. Vilka risker ser du i bilden? Diskutera det i er arbetsgrupp och så tillsammans kommer ni upptäcka att ni har olika tankar kring det här så ni kan få en mer samsyn och tillsammans jobba mot att skapa säkra personförflyttningar på just er arbetsplats. Tack för mig! Jag hoppas ni tyckte Sebastian Bucks beskrivningar var lärorika. Men nu ska vi träffa Charlotte Wåhlin. Välkommen Charlotte! Jag vet att du ska berätta för oss om en guide som kan hjälpa de som arbetar med personförflyttningar. Och jag vet också att du är forskare, men jag föreslår att du presenterar dig själv, ditt arbete och sen direkt håller ditt föredrag. Så ordet är ditt. Tack så mycket Sten. Ja, jag är otroligt glad för att jag tillsammans med min forskargrupp har fått uppdraget att skriva en guide under 2022. Tillsammans då med Myndigheten för arbetsmiljökunskap. Och jag har rollen som projektledare och jag har haft ett nära samarbete med Liv Nilsson som är processledare och analytiker på Myndigheten för arbetsmiljökunskap. Och till vardags, ja, jag jobbar som ergonom och forskare på arbets- och miljömedicin i Linköping. Och det är en universitetssjukvårdsenhet, så vi jobbar med patientutredningar, träffar många som har belastningsrelaterade besvär. Men vi jobbar också med undervisning och forskning. Och ja, vi har ju faktiskt också pågående forskning om säkra personförflyttningar där vi kommer att studera hur vi kan göra personförflyttningar ännu säkrare. Och jag återkommer till det i min presentation. Ja, då ska jag ta och bläddra här till nästa. Och där ser ni titeln på den kommande guiden som alltså kommer i december. Säkra personförflyttningar, en forskningsbaserad guide för bättre arbetsmiljö som ges ut av Myndigheten för arbetsmiljökunskap. Och både från forskning och statistik som vi har hört här på förmiddagen presenteras om risker för de belastningsbesvär som man kan råka ut för och de arbetsskador som man kan få
med muskelskeletala besvär, ont i ryggen, ont i axeln, ont i nacken. Det finns många av de här belastningarna som kan relatera till, ja, som kan orsaka smärta helt enkelt. Och just det här med förflyttningar, arbete med människor, där finns en risk. Och det finns mycket vi kan göra för att förebygga besvären. Och det drabbar ju mycket de här kvinnodominerade branscherna och kvinnor i stor utsträckning. Så vi ser stora behov att komma till rätta med det här och förebygga det. Och vi har stöd i forskningen, både nationell och internationell forskning. Och Elin presenterade tidigare den kunskapssammanställning som vi har gjort som baseras på 20 års forskning. Där har vi en del resultat som vi också kan föra in i den kommande guiden. Ja, det här handlar ju om att göra den här tillgängliga guiden. Att ni som jobbar där ute i olika verksamheter använder den i praktiken. Men det handlar också om att få kunskap på strategisk nivå. Att organisera och leda arbetet för säkerhet och att bygga på det systematiska arbetsmiljöarbetet. Helt enkelt att vi tillsammans sätter arbetsmiljö i fokus. Och här nu då, speciellt på personförflyttningar. Och den här EOSHA-kampanjen som pågår nu och det sista året så är det lite speciellt. För det är ju personförflyttningar som står i fokus här och under året har vi jobbat på olika sätt. Och just det här att vi vill föra ut forskning till praktik. Så jag ska komma in lite mer på guiden. Men just det här att vi gör det här utifrån att det finns ett behov ute i verksamheterna. Som vi har fångat upp både från inspektioner och nära dialog och samtal med olika enheter. Då ska jag komma in på vad guiden handlar om. Det är rätt spännande här att presentera det idag och den trycks ju under hösten här. Så den här guiden handlar om hur vi steg för steg kan utveckla arbetet och lyfta frågan för säkra personförflyttningar. Så de här guiden kommer att ha både strategisk kunskap och information men också väldigt konkret praktisk hands-on. Och i guiden så utgår vi från aktuell lagstiftning, vi utgår från kunskap i internationella guider och vi utgår också från den forskning som finns tillgänglig. Vi betonar betydelsen av de organisatoriska faktorerna där ledarskapet, där rutiner, ordning och reda står i fokus. Men både ledarskapet och medarbetarskapet. Att vi har ett systemperspektiv. Mycket i forskningen handlar om säkerhetskultur, att leda arbetet utifrån säkerhet. Men också att det har betydelse vad du och jag som medarbetare, vårdpersonal gör varje dag i varje förflyttningssituation. Ibland så pratar vi mycket om risker, men den här guiden kommer också ge stöd för hur vi kan välja åtgärder baserat på forskning. Hur vi kan skapa förutsättningar för säkra personförflyttningar och då är det promotiva insatser, det är preventiva insatser och ibland efterhjälpande insatser. Och för att nå framgång i arbetsmiljöarbetet så behöver vi samverka. Vi kan nog inte nog poängtera det. Och en del av forskningen visar just det här om att vara delaktig. Ett ord som vi använder är participatorisk. Det betyder att chef och medarbetare jobbar tillsammans mot uppställda mål för att nå framgång. Jag bläddrar vidare här och kommer till, men vem riktar vi oss till då? Ja, men riktiga nyckelpersoner, det är ni som är chefer, det är ni som är medarbetare och ni som har rollen som skyddsombud. Det är till er, den här är skriven. Men det är också personer som jobbar med viktiga HR-frågor, som jobbar med verksamhetsutveckling. Ni har ofta en nyckelroll i att utveckla arbetet på arbetsplatser. Så att där har vi viktiga grupper. Och vi vill också nå ut till alla er som jobbar på företagshälsan. Vi har ergonomer och andra arbetsmiljökonsulter som kan vara ett expertstöd till arbetsplatser. Och vårt råd är att plocka gärna med dem i det förebyggande arbetet och jobba med det systematiska arbetsmiljöarbetet med stöd. Ytterligare några är förstås fackliga företrädare, organisationerna som har ett stort intresse för arbetsvillkor och en säker och sund och hållbar arbetsmiljö. De tycker vi är viktiga. Arbetsgivarorganisationerna likaså. Vi har SKR och andra arbetsgivarorganisationer. Men vi har också patientföreträdare. För det här handlar också om säkerhet. Inte bara för medarbetarna utan för de patienter, brukare och vårdtagare. Så det är säkerhet för alla.
Vi måste också sist men inte minst nämna våra beslutsfattare, politiker som skapar förutsättningar inom kommuner och regioner och har det yttersta ansvaret för arbetsmiljön och att bemanningen är i relation till uppdraget. Så det här var till vem? Det är en stor målgrupp. Det talar för att vi behöver jobba tillsammans med frågan. Och här ser ni en spännande bild. Det här har vi verkligen jobbat med i guiden. Så inom ramen för guiden så hänvisar vi till tre arenor. Man kan säga tre typarbetsplatser. Den första handlar om vårdenheten dit man går varje dag till en arbetsplats. Det kan vara en vårdenhet, ett vårdboende, en tandvårdsklinik. Och den andra, vårdtagarens hem. Det kan vara hemtjänst, hemsjukvård, personlig assistans. Där ser vi ju i framtiden att det är en arena som kanske ökar med vår åldrande befolkning och att vi kommer att utföra mer arbete i människors hem. Och den sista viktiga området är prehospitalvård. Där har vi vår ambulansvård som har sina förutsättningar när det gäller personförflyttningar. Men oavsett vilken arena du som medarbetare eller du som chef leder arbetet i så är ju arbetsmiljölagen lika för alla på det sätt. Man behöver genomföra arbetsmiljöarbetet systematiskt och strukturerat oavsett vilken organisation man arbetar inom. Arbetsmiljölagen den gäller alla verksamheter där man utför arbete. Nu kanske ni sitter och undrar, men vad menar de med personförflyttningar egentligen? Ja, det handlar ju om att vi hjälper en vårdtagare, en brukare, en patient att förflytta sig högre upp i säng. Det kan vara förflyttning från sängen till rullstol, förflyttning att hjälpa till att gå på toaletten och tillbaka. Och här är vi ju väldigt noga i guiden att poängtera att vi tillvaratar funktion och förmåga hos den patient, hos den person som ska förflytta sig. För tillvaratar vi förmåga så kan också den personens förmåga kan innebära mindre belastning för mig som medarbetare, som vårdpersonal. Så det finns många förflyttningssituationer och även i ambulansvård där kan det vara väldigt oförutsägbart hur det ser ut i skogen om någon har ramlat, om man ska gå över stockar och stenar eller om man ska hämta någon i ett gammalt hus med en spiraltrapp. Så varje arena måste titta på sina risksituationer och analysera dessa. Bra, då har vi kommit till själva arbetsprocessen. Och här vill vi att ni ska lyfta personförflyttningar till nästa nivå. Så vi har skapat i guiden en arbetsprocess i 5 steg. Och den beskriver hur ni tillsammans på arbetsplatsen kan driva det här som en del i det systematiska arbetsmiljöarbetet för att skapa säkra personförflyttningar. Och självklart som vi hörde tidigare i presentationen så måste man värdera personförflyttningar i relation till annan belastning, annan arbetsbelastning som kan förekomma under arbetsdagen eller under arbetsveckan. Så de olika stegen är, först lyfter vi frågan, där startar vi upp och förankrar arbetet, chefen är med och arbetsgruppen är med, man definierar syftet och kommer igång. Och nästa steg så lyfter vi blicken, undersöker och analyserar, hur ser det ut hos oss, vad specifikt, vilka utmaningar har vi, vilka risker har vi. I steg 3, precis som ni hörde min kollega Sebastian Buck prata om, så identifierar vi riskerna, vi analyserar och bedömer dem för att sen kunna välja bra åtgärder. Och just det här med åtgärder, det kommer i steg 4, att lyfta processen, planera, genomföra åtgärder och sista steget där vi lyfter resultaten. Ja, det är att följa upp och utvärdera hur föll det här på plats. Vad ska vi jobba vidare med kortsiktigt och långsiktigt? Så det är en konkret arbetsprocess som ni chefer och medarbetare kan sitta ner och prata tillsammans med skyddsombud. Så det får ni läsa mer om när guiden kommer i december. Kommer. Ja. Vi har några budskap som kanske underlättar i praktiken för dig som medarbetare. Och här ett exempel. Vi lyfter fram 5 saker att ta ställning till i varje förflyttningssituation som man genomför en personförflyttning. Första fokuset där med hjärtat. Ta reda på hur personen mår. Hur mår vårdtagaren just nu? Det kan förändras över tid. Nummer 2 där, checka av och ta reda på hur mycket kan den här personen göra själv? Kan den vara delaktig?
Mycket personcentrerat samtal, få med personen i förflyttningen. Att välja rätt metod, vilken väg ska vi välja? Ja, det handlar om att välja rätt arbetssätt just för det specifika förflyttningsmomentet. Och säkerställa att du har tid och det här med utrymme och avstånd som både Annika och Elin pratade tidigare om idag. Åtgärder, ja, hur ska man tänka det här med åtgärder? Ibland så tänker vi riskerna, riskanalysen och väljer åtgärder. I guiden så finns en sammanställning av åtgärder som ni kan välja på som är baserat på forskning och lagstiftning. Och de här åtgärderna handlar om att skapa förutsättningar för säkra personförflyttningar. Och åtgärderna presenteras på tre nivåer i guiden. På individnivå för medarbetare, gruppnivå, arbetsgruppen och den organisatoriska nivån. Vi har också delat in det i åtgärder som är hälsofrämjande, förebyggande eller efterhjälpande. Och ofta kan de här glida in lite i varandra, men det gäller att man både har ett förebyggande, främjande arbete och att man åtgärdar när problem uppstår. Så det är en kombination som ni kommer få läsa mer om i guiden. Ja, jag har några centrala budskap tillsammans med mitt team som vi har jobbat fram här. Och det är också som vi har fångat från forskningen och lagstiftning. Det behövs mycket engagemang och delaktighet på alla nivåer i organisationen. Lyft frågan för säkra personförflyttningar. Utveckla och etablera rutiner och arbetssätt för säkerhet. Det handlar om att stärka sin säkerhetskultur. Arbeta systematiskt med riskbedömningar och följ upp dem. Rapportera, utred tillbud och olycksfall. Analysera också vad som fungerar bra och lär av detta. Välj åtgärder på olika nivåer som har olika perspektiv. Arbetsutrustning, det behöver verkligen finnas tillgänglig och den ska vara, fungera förstås. Men man behöver också använda rätt kunskap för att köpa in utrustning där arbetsplatser har upphandling som man säkerställer att det finns tillgängligt. Rätt metod är också en sån här del för varje förflyttning. Se människan, det personliga mötet. Varje förflyttning börjar egentligen med ett bra samtal. Och satsa på kontinuerlig kompetensutveckling. Det handlar om grundläggande förflyttningskunskap för alla er medarbetare. Men också en uppföljningsutbildning. Och även chefer, att kunna leda den här frågan att driva säkra personförflyttningar. Att ni tar upp det på arbetsplatsträffar. Därför har man gått en utbildning så måste man föra in den kunskapen i arbetssättet på arbetsplatsen. Och där har cheferna en nyckelroll i det tillsammans med sina medarbetare. Vi ser också att coacher på arbetsplatsen, att skyddsombud, hälsoinspiratörer, man kan ha en roll där man också har en coach som kan peppa sina kollegor och stärka det här arbetet på arbetsplatsen. Ja, vi ska gå vidare där. Och när, var, hur? Nu vill jag redan nu att ni skriver in i era kalendrar att vi har ett lanseringswebinarium. Liv Nilsson och team har ett seminarium 14 december 15-15:30. Så redan nu kan man gå in på en webbsida som Myndigheten för arbetsmiljökunskap har. Så att där finns mera information och även en klocka som räknar ner dagar och minuter och timmar. Och vi är ju som sagt ett helt team bakom guiden. Jag har varit projektledare här under året och min kollega Sebastian Buck som är också doktorand. Maria Andreasen som jobbar vid Linköpings universitet och Linköpings kommun. Emma Nilsson-Strid som jobbar vid Örebro län. Region Örebro län och Jenny Fock, utvecklingsstrateg och också vid Region Östergötland. Så med hälsning också från Liv Nilsson så vill vi rikta ett stort tack till ert arbete och jag vill också rikta ett tack till Myndigheten för arbetsmiljökunskap. Och ni som lyssnar, om ni tycker att det här verkar intressant, guiden kommer i december. Tanken är ju att den ska hjälpa arbetsplatser att jobba i praktiken. Och vill ni jobba med verksamhetsnära forskning med syfte att skapa säkra personförflyttningar så söker vi nu vårdenheter och vårdboenden hösten 2022. Så vi välkomnar er att läsa mer. Och den här studien kommer att starta februari 2023. Och då har vi samlat lite information på en webbsida
www.sakrapersonförflyttningar.se. Där kan ni läsa mer om forskningsprojektet, och om ni har intresse av att delta så kan ni också anmäla er där. Och som sagt, där är även Mynaks sida för säkra personförflyttningar. Och ansvariga för studien är arbets- och miljömedicin i Region Östergötland, som genomför den i samverkan med Linköpings universitet och Region Örebro. Ska jag ha några avslutande bilder här. Och med en hälsning från oss alla till er. Tillsammans gör vi personförflyttningar möjligt med hjälp av den kommande guiden och fortsatt samverkan. Då säger jag tack för mig och lämnar över till dig, Sten. Tack, Charlotte. Intressant att höra om guiden. Mm. Men du får inte gå för långt bort, för vi ska fortsätta samtalet. Men vi ska titta först på en kort film igen. En av de här filmerna från Prevent. Vi ska få lära oss ytterligare en sak om så kallade mikropauser. Alltså hur tar man tillvara en kort stund på jobbet så att man kan bli rekreerad för fortsatt arbete. Vi ses strax! Då sa vi ska fortsätta prata om säkra personförflyttningar. Vi ska också diskutera vad vi har hört idag. Med oss nu finns bland annat Ann Georgsson som är förbundsombudsman på Kommunal. Med oss finns också Anders Westlund från SKR, alltså Sveriges kommuner och regioner. Tidigare har ni också träffat Elin Widlund, och ni har också träffat Charlotte Wollin. Välkomna allihopa. Jag tror att Ann Georgsson från Kommunal, vill du börja? Alltså, tankar och saker som har dykt upp när du hör det vi har fått höra idag om guide och inspektioner och sådana saker. Vad tänker du? Ja, det första jag tänker det är att kvinnors arbetsmiljö måste tas på allvar. Vi känner till riskerna. Att en av tre inspektioner leder till alltså har brister, ja. Det är ju ganska alarmerande tycker jag. Det man kan också se det är att man kan ju jämföra, vi känner ju till riskerna med en vedklyv. Vi vet att vi drar inte ur sprintarna i vedklyven. Vi vet riskerna i personförflyttningar, men vi drar ur sprintarna eller har ingen sprintar. Personförflyttningar, alltså den som genomför personförflyttningar löper risker menar du? Ja, och du har kanske inte ens arbetsutrustningen. Nej. Eller du kanske inte dubbelbemannar i situationer där det skulle krävas. Och det innebär ju också att vi måste alltid jobba förebyggande. Och vi måste inarbeta och inmuta säkerhetskulturer på våra arbetsplatser. Mm. Det här som vi hörde idag om att det kommer en guide, kommer det hjälpa era medlemmar på Kommunal tror du? Alltså, arbetsgivarna bär ju huvudansvaret för arbetsmiljön. Mm. Och jag skulle nog vilja påstå att det beror på vilket ledarskap och vilket allvar man tar en sån vägledning, hur man använder den på arbetsplatsen, att den då ska bli verkningsfullt. Mm. Och det är ju en samverkan mellan arbetstagare och arbetsgivare, men det krävs någon som går före och visar på vikten. Mm, jag förstår. Anders Westlund, du representerar ju de som är arbetsgivare till många av de som ingår i Ann Georgssons förbund så att säga. Vad är dina tankar efter dagens föredragningar?
Ja, men först, jag tänker också att vi står inför en stor demografisk förändring. Som de äldre blir äldre, eller de äldre blir äldre men de blir också fler. Ja, just. De i arbetsför ålder blir färre. Så att det är färre som ska ta hand om fler. Och det blir en kompetensutmaning för vår sektor och för våra arbetsgivare. Och här kommer arbetsmiljöfrågan in som är viktig. Nyckel för att lösa eller bidra till att lösa den här kompetensutmaningen. Så den här frågan är ju jätteviktig för våra arbetsgivare och det är ett stort intresse. Jag skrev ner tre saker utifrån det jag har hört från er. Jag är jätteduktiga föreläsare idag. Det ena är liksom att systematiskt arbetsmiljöarbete är grunden och att det sker i samverkan. Och det jag tror som ni har lyftit som är lite nytt eller vad man ska säga som man ska komma ihåg, det är att man gör riskbedömningarna på flera nivåer. Vi har förbrukaren, vi har i arbetsmomentet och sen har vi på arbetsplats och organisation. Och det tror jag är ett viktigt budskap. Men jag har två saker till. Det andra är kunskap, alltså den kunskap vi har fått här. Och det är inte bara guiden som jag tror kommer bidra jättemycket. Även Arbetsmiljöverkets erfarenheter och det de har samlat ihop. Det ska vi också ta med oss och titta mer på. Och det sista är, som Ann var inne på, säkerhetskulturen. Och här är ju ledarskapet jätteviktigt, att skapa en kultur som främjar att man jobbar bra med personförflyttning. Visst. Elin och... Elin, jag tror du får fortsätta. Gissa att du också har fått tankar ytterligare förutom det du själv har berättat under förmiddagen. Ja, men för det första tycker jag att det har varit ett väldigt intressant och givande webbinarium och det hoppas jag att alla som har tittat också känner. Det har varit en kunskapshöjande insats bara det här. Och jag håller ju med föregående talare här att det systematiska arbetsmiljöarbetet är ju någonting som är otroligt viktigt och centralt och någonting som alla arbetsgivare måste hålla på med. Och då gäller det att få in även säkra personförflyttningar i det systematiska arbetsmiljöarbetet. Och det kan ju vara klurigt om man inte har tillräckliga kunskaper för det som arbetsgivare. Så jag skulle också vilja lyfta det att som arbetsgivare behöver man se till att man har de här kunskaperna om att för det första bara ha en systematik i sitt arbetsmiljöarbete. Men sen också kring då säkra personförflyttningar om det förekommer i verksamheten. Och har man inte den kunskapen internt, då måste man anlita en extern expertresurs som företagshälsovården till exempel för att få hjälp i de här bedömningarna som kan vara kluriga och svåra att få till. Om vi fortsätter, Charlotte, kan det vara så att guiden i all ära, den kan vara bra men den räcker inte. Man kan inte bara ta guiden och så låta den vara vägledande. Det krävs många andra saker också. Är det en rimlig bild, frågar jag dig? Jag skulle säga att motorn i allt förbättringsarbete när det gäller arbetsmiljöfrågor. Alltså det viktiga arbetet är ju det som sker på arbetsplatsen. Att man har medarbetarna med sig, man har en engagerad chef. Det kan vara guiden, det kan vara lagstiftning, forskning. Men arbetet måste finnas där. Och kompetensförsörjningen handlar ju om verksamhetsnära lärande. Att hitta strukturer för det, att verkligen säkerställa att undersköterskor, sjuksköterskor och annan vårdpersonal får tillgång till den här uppdaterade utbildningen. Därför vi ser att ibland kan det finnas utbildningar som är mer att skicka folk på kurs och så jobbar man inte med den interna strukturen. Så alla guider blir inget om man inte gör verkstad. Men vi räknar med att guiden ska vara ett avstamp för mycket verkstad. Alltså det eller hur? Vi vill ha verkstad av det här så att vi kommer nog bana väg för det på lite olika sätt ska jag säga. Men jag måste fråga Ann, det vi har pratat om idag är ju mycket kunskap och kunskapsuppbyggnad och en guide som kan vara vägledande. Och då kan jag inte låta bli att jag undrar, medlemmarna i Kommunal, hinner de skaffa sig det här? Hinner de ta åt sig? Hinner de gå på kurs till exempel? Får de möjlighet att ta del av all den kunskap som vi har hört talas om här? Hur är det egentligen? Alltså ett stort problem vi har det är ju att som äldreomsorgen är ju bemannad. Ungefär en tredjedel har visstidsanställningar, det vill säga rings in vid behov och är timavlönade. Och de som är inne på de villkoren är ju också personer som oftast exkluderas på arbetsplatsträffar eller i utbildningssammanhang. Men även den personalen som har tillsvidareanställningar och jobbar jämt. Alltså, det här är ju inte liksom
ett lärande i förflyttningsteknik som man kan göra vid ett tillfälle. Mm. Utan man måste liksom ha en kontinuitet i det här. Och också träning. Mm. Praktisk träning. Alltså man lär sig oftast i grundutbildningen i vård- och omsorgsprogrammet att träna och så vidare. Men det räcker liksom inte med det, utan man måste liksom träna kontinuerligt i arbetet för att också bli skicklig. För att i grunden handlar det om att jobba med rätt med förflyttningsteknik handlar ju om att det ska sitta i ryggmärgen. Och tills det gör det, det tar oerhört lång tid. Och då måste man liksom träna. Det är ungefär som att lära sig köra bil. Att det är liksom allt det här som är kring vid en bilkörning. Det är allt det som är runt omkring vid en personförflyttning. Och då räcker det inte med att jag vet att jag ska använda det här arbetsutrustningen. Utan det är också vad som kan hända runt omkring som jag måste, varje gång jag gör det här, måste jag liksom ta hänsyn till det. Men min fråga var egentligen om det finns, om ni uppfattar det som att det finns tid tillräckligt för den här, vad man kallar det så, övningskörningen innan de tunga lyften börjar. Nej. Det kan vara tidsbrist, eller? Det är otroligt slimmat ute i verksamheterna idag. Och också det här med att ha kontinuerliga utvecklingsplaner eller yrkesutvecklingsplaner och så vidare. Det vill jag säga att det är väldigt skralt med det. Och det bygger ju lite grann på att man har någon slags checklista på individnivå. Att vad behöver jag under det här verksamhetsåret för att jag ska kunna jobba tryggt och säkert? Mm. Vi ska fråga Anders samma fråga. Är det tidsbrist på vårdplatserna, på enheterna eller på arbetsställena? Det ser ju väldigt olika ut. Jag tänker på introduktion av nyanställda. Som jag tror är jätteviktigt när det gäller kunskap. Det är också då som man som chef och verksamhet har möjlighet att sätta liksom den här säkerhetskulturen. Mm. Så att en bra introduktion och träna tror jag jättemycket på. Mm. Och att man tränar i reell miljö. Mm. Inte att, jag tror som det var förr så åkte man iväg och så gjorde man en kurs någonstans och kom tillbaka. Jag tror det är jätteviktigt att träna i den arbetsmiljö som man befinner sig. Och att repetera, öva. Men frågan var egentligen då, kan det vara så att arbetsställarna har lite för lite tid för att just göra detta övandet och träna? Jag kan inte liksom svara på den frågan. Jag förstår. Det ser väldigt olika ut. Det kan jag tänka mig. Det är en enormt stor bransch det här. Mm. Så det ser väldigt olika ut. Det finns de som har utmaningar och det finns de som... Men det låter ändå som att vi möjligen skulle kunna enas kring att förutom guider och kunskap så behövs det tid för att också så att säga, få lära sig så att medarbetarna får tid och möjlighet att ta in allt det som kunnandet ändå har. För det har vi ju hört idag, det finns mycket kunnande kring det hela. Tid behövs. Ja. Elin, vad säger du? Alltså, jag anar att du skulle kunna säga att inspektionerna kunde ha varit fler och det skulle kunna ha underlättat kanske, är det så? Eller mer samarbete med SAM vet jag att du har påpekat också. Vill du fortsätta beskriva lite ytterligare? Jag skulle jättegärna bara vilja hänga på den här diskussionen om resurser och tid. Där det spelar ju en väldigt stor roll vilka resurser i form av till exempel tid, bemanning och sådana saker som finns för att man ska kunna göra de här säkra personförflyttningarna. Ja. Och där har man sett i forskningsstudier inom bland annat äldreomsorgen att i de fall där det inte finns tillräckligt med bemanning, där man inte har mycket tid, där upplever arbetstagarna en stor stress. Och de får inte möjlighet att återhämta sig mellan varven. Och det är ju en sån här viktig faktor som vi vet påverkar risken för belastningsbesvär. Så att jag tänker att det här med resurser och se till att det finns tillräckligt tid för att göra arbetsuppgifterna och tillräcklig bemanning, det är ju jätteviktigt. Att man som arbetsgivare även ser det, som sagt, på den här liksom organisatoriska nivån och inte bara tittar på förutsättningarna för att förflytta varje enskild vårdtagare, utan faktiskt också lyfter blicken. Hur ser det ut när man tittar på hela organisationen? Vilka risker har vi när det gäller personförflyttningar och vilka utmaningar och möjligheter finns? Men förstår jag det rätt? Du menar att det finns resursbrist och tidsbrist eller att man borde se över hur det ser ut? Eller hur?
Hur tänkte du? Ja, det kan jag inte riktigt uttala mig om, och det är säkert som Anders säger att det ser olika ut. Ja. Men det är en viktig faktor i alla fall att man tar reda på det som arbetsgivare och har koll på det. Mm. Men Charlotte, jag ska väl fråga dig en ganska konkret fråga. Alltså om vi tänker så här att det vi frågar efter nu, tid och resurser, att det då finns tillräckligt. Vad skulle du säga är de viktigaste, till exempel de tre viktigaste åtgärderna för att exempelvis se till att personförflyttningarna blir säkrare? Vad borde en ansvarstagande arbetsgivare som inser att han eller hon har den här tiden eller resurserna som behövs? Ja. Vad skulle han eller hon eller den arbetsgivaren då göra som tre viktigaste punkter? Jag stämmer nog in i kören här på att säga att jobba systematiskt. Mm. Att verkligen analysera de risker som finns och utifrån det göra en handlingsplan och åtgärda. Och vad gör vi med de resurserna vi har till? Det är tusentals anställda som jobbar varje dag. Hur kan vi med en stark säkerhetskultur? Och där tycker jag en av de viktigaste är ju att köpa in arbetsutrustning, att den finns tillgänglig. Både Elin och jag lyft idag. Gör den tillgänglig, gör så att personal vet hur man använder den. Det är oerhört viktigt för att minska riskfylld arbetsbelastning. Men sen är det också att hitta mötet och samarbetet med patienten. Tillvarata funktion, förmåga och se rehabiliteringspotentialen hos den äldre personen som man ska förflytta. Att om personen kan vara aktiv själv, då minskar ju min belastning på kroppen. Så det är hela tiden den här samverkan på olika nivåer. Samverkan med chef, samverkan med andra kollegor och samverkan med brukaren, vårdtagaren eller patienten. Det var mycket på en gång. Det var tre saker. Vilken är den allra viktigaste då? Var ska man börja? Ja, men det är väl ledarskapet, hur man leder och fördelar arbetet. För det är de som har det yttersta ansvaret. Så det är väl min, number one. Då har jag tänkte att du kanske säger så här, ja men det viktigaste är att starta liksom en studiecirkel med guiden i handen. Då tar jag din replik på den. Därför att det är jätteviktigt. Starta i samverkansgruppen eller motsvarande. Sätt dig ner och prata, hur gör vi hos oss? Mm, jag förstår. Alltså, kan man gå in på riskkällor? Går du att titta på det ytterligare när det gäller personförflyttningar? Jag tror att du har ytterligare något ord att säga om det, Charlotte. Ja, vi har ju sett både i forskningen vilka riskfaktorer det finns och i Arbetsmiljöverkets statistik och arbetsgivarnas rapporteringssystem. Vad är det som rapporteras in? Vad är risksituationer? Till exempel när man förflyttar en brukare eller vårdtagare från sängen eller högre upp i säng. Och då har man sett i forskningen, ju fler personförflyttningar du har per dag, desto högre risk för ländryggsbesvär. Och om du dessutom skattar det tungt så finns det också den här egenskattningen som visar att då har du också en högre risk för belastningsbesvär. Ta det där en gång till. Egenskattningen. Ja, alltså. Egenskattning. Om jag som jobbar här som medarbetare och så säger så här, men det här är jättetungt, den här brukaren är tung, förflyttningen är tung. Ja. Jag tycker det här när jag skattar på en skala att det är jättetungt. Då om man skattar hög belastning. Ja. Då finns också en framtida risk för att få ländryggsbesvär. Så vi ska lyssna på medarbetarna. Tycker de att det är tungt, då är det tungt. Och då finns en högre risk. Mm. Så förflyttningsmomenten är ju vissa av de här just högre upp i säng. Eller från säng till rullstol. Eller förflyttning även när man går. Mm. Så det finns olika risknivåer som vi har tittat på. Då. Ja. Mm. Ska vi drömma lite för framtiden? Ja. Nu har vi en ny regering som håller på att installera sig. Vi får strax höra hur budgeten kommer att se ut. Och vi börjar med Ann. Om du plötsligt hade möjligheten att vara kung eller överstatsminister. Och så skulle du säga så här. Ja, men jag tycker att det här är väldigt viktigt. Att det finns med i budgeten och regeringens kommande program. Kring de här frågorna vi har diskuterat idag. Vad skulle du vilja då att statsmaktsinnehavarna skulle göra? Som första åtgärd eller som viktigaste åtgärd? Nej, jag tänker fråga er andra samma sak. Så tänk efter några lämpliga svar. Ja. Absolut så är det så att både vård och omsorg och hälso- och sjukvård är framförallt då vård och omsorg. Men även nu för tiden hälso- och sjukvård är kraftigt underfinansierat. Det måste tillskjutas mer resurser. Det måste vara bemannat på ett vettigt sätt. För att om det inte är en bra bemanning, då kommer inte man kunna jobba med en god arbetsmiljö. Mm. För det hänger ihop. Och har man ingen bra arbetsmiljö så har man inte heller bra verksamheter. Det vill säga att du kan inte bedriva en kvalitativ god vård och omsorg och hälso- och sjukvård.
större resurser och använda dem till att bemanna. Man blir fler. Ja. Anders, vad skulle du och rätt bemanning. Och rätt bemanning. Mm. Anders, vad skulle du vilja om du var överstatsminister eller till och med kung i Sverige och skulle ge liksom ett råd till regeringen? Ja. Jag inledde med kompetensförsörjningsutmaningen. Mm. Det skulle vara då att på något vis lösa den. Ja. Att vi måste helt enkelt ha fler, ja, fler medarbetare inom vår sektor. Mm. Som det ser ut just nu så räcker det inte riktigt till. Nej. Och de ska ha bra utbildning också. Bra utbildning naturligtvis och bra arbetsförhållanden. Visst. Det låter som en utmaning för regeringen. Ja, det är en. Men det är ett gott råd, självklart. Elin, vad skulle du säga om du var kung eller hade president eller kunde bestämma över regeringen? Nej, men jag skulle såklart vilja att arbetsmiljöfrågor lyfts högre upp på agendan generellt. Mm. Och då framförallt kanske på sådana branscher där vi ser att det finns stora utmaningar, till exempel inom vård och omsorg. Så. Och hur skulle det gå till så att säga? Det är en sak att be om att det skulle lyftas upp. Vill du konkretisera det ytterligare? Ska man inrätta ytterligare ett arbetsmiljöverk? Nej, men kanske mer resurser till oss på Arbetsmiljöverket. Mm. Ja. Det skulle vara trevligt. Du skulle kunna göra fler inspektioner. Ja, möjligtvis. Charlotte, vad säger du? Om du var president och fick bestämma. Nej, men jag är lite inne på Elins spår här. Ja. Att arbetsmiljön måste lyftas så att det blir en prioriterad fråga. Ja. Och det är ju en förutsättning, arbetsvillkoren, för att rekrytera personal, behålla personal och för att man ska vilja jobba lite längre. Att det systematiska arbetsmiljöarbetet är på plats. Så att både chefer lyfter det, men också att myndighetsnivå. Vi ser ju vad inspektionerna väcker nyfikenhet, intresse. När inspektörerna är ute, då händer det saker med arbetsmiljön. Ja. Och då kan också företagshälsan ta vid och vara den partnern som kan jobba med det förebyggande arbetsmiljöarbetet. Och det tycker jag att pusha än mer för att vi ska förebygga liksom, och inte det här efterhjälpandet hela tiden med skadorna. Konkret, vad skulle man göra då? Om regeringen frågar dig, ja, men hur ska det gå till konkret? Det låter som ett gott råd, men hur? Ja. Då skulle de göra vad? Då skulle arbetsgivaren, om jag får drömma, så skulle arbetsgivaren ta sin budget och köpa insatser rent. Köpa arbetsutrustning, utbildning. Då skulle ta sin pengar och investera i hälsa. Mm. Och här kommer vi behöva än mer hjälp av hälsoekonomer med arbetshälsoekonomi. Liksom. Ja. Hörrni, stort tack för en intressant diskussion och goda råd till regeringen. Vi tar verkligen emot det och vi andra ska faktiskt avsluta. Så stort tack för att ni har lyssnat. Som jag sagt tidigare, det här webbinariet är ett i leden av webbinarier. Det har varit tidigare ett webbinarium som heter just samma sak, säkra personförflyttningar. Som jag nämnde tidigare, allt ingår i en kampanj som heter säkra arbetsplatser belastar rätt. Och det kommer ytterligare webbinarier på ungefär samma tema den 11 november. Den som vill följa det här letar upp på någon av de myndigheter eller organisationer som är inblandade i det här nätverket och hittar då en annonsering kring webbinariet 11 november. Så till er alla som har följt oss idag, stort tack. Jag hoppas att det har varit till stort intresse. Själv tycker jag det har varit väldigt, väldigt intressant. Jag heter Sten Hage. Så tack för att ni har varit med och hej då!